Lisa Marklunds böcker, Gömda och asyl, om Maria, eller Mia Eriksson som hon kallas i böckerna, som misshandlas och förföljs av sin man, är några av Sveriges mest sålda böcker. Böckerna marknadsförs och heter Gömda, en sann historia, och Asyl, den sanna fortsättningen på Gömda. Efter dessa böcker så har Maria Eriksson själv skrivit tre fortsättningsböcker som heter Mias hemlighet, Mias systrar och Emma Mias dotter. Böckerna har sålts till flera länder och naturligtvis har historien om en vanlig kvinna i en mellansvensk stad som möter kärleken i en man som senare hotar, slår, våldtar och slutligen tvingar Mia att fly landet upprört många läsare. Böckerna väcker naturligtvis empati och de har också väckt debatt. Nu kommer en bok av journalisten Monica Antonsson som heter Mia, sanningen om Gömda. Och Monica Antonsson menar här att böckerna om Mia är osanna. Vi har ju verkligen försökt att få att det ska bli, sanningen ska komma fram. När jag säger att det 90% är ljug, så säger jag att det, så att då har jag inte sagt det för mycket i alla fall. Det som jag tycker är för mig då personligen allra mest besvärligt, det är att hon har smutskastat en hel kulturell minoritet i Sverige, och det tycker jag är alldeles förskräckligt. På den här tiden, det var slut jag, mellan jag och hon säger på den här tiden att hon var jätterädd från mig och hotade dem, att jag hotade dem med livet så, men det är inte sant. Han heter Osama Awad. Han är mannen med de svarta ögonen i Liza Marklund som är i Erikssons böcker Gömda och asyl. Mannen som i boken flera gånger slår Mia, som hon kallas i boken, sönder och samman. Som hotar sin dotter med kniv så att hon slutar tala. Som jagar familjen över hela landet. Det känns jobbigt för mig. Men jag kunde inte göra någonting. Jag vet ingenting hur svenska lag fungerar här. Jag hade ingen chans. Boken Gömda kom ju ut för länge sedan. Varför är det först nu då som ni gör något? Ja, det tog 13 år för att få tag på någon som kunde göra någonting av det här. Det är just vad som har hänt. Annars hade det nog varit gjort tidigare. Har du försökt liksom tidigare någon sån? Ja, jag har försökt på flera. Bland tidningar och sånt där, men det finns ingen som ställer upp. Journalisten Monica Antonsson har talat med en mängd människor i Mias hemstad Oxelösund och längs familjens flyktväg i Sverige. Här finns till exempel en socialsekreterare, en psykiatriker, socialnämndens ordförande, pensionatsvärdinnor runt om i Sverige, en daghemsföreståndare. Alla ställer i boken upp med namn och berättar. Men en del vill inte ställa sig framför kameran. Jag talade till exempel på telefon med en förskollärare som sa att hon blir så arg när hon läser boken Gömda att hon helt enkelt inte vågar ställa upp på grund av sitt hjärtproblem. Och vindruvor, det äpple och vindruvor. Ja, jag känner det. Monica Antonsson har 40 timmar intervjuer inspelade på band med över 40 personer. Bland annat har hon talat med Ann-Marie Offerman som var chef för flyktingförläggningen i Oxelösund när händelserna i Gömda utspelar sig i slutet på 80-talet. De män som i boken anklagas för en mängd hänsynslösa övergrepp kom alla till stan via flyktingförläggningen och bodde från början där. Kan du ha missat något sånt här? Att någon blir fullständigt sönderslagen och någon bryter sig in på dagiset flera gånger och hotar personalen till livet. Och... Nej. Alltså det är helt bisarrt. Det är klart att man inte kan missa det. Utan även flyktingförläggning ingår i ett svenskt samhälle och samhället byggs ju med lag och man har ju bra koll. Totalt har man bra koll. Det finns alltså handläggare, det finns sjukvård, det finns dagisfröknar, fritidsledare. Alltså det är väldigt bra social kontroll på en förläggning. Så det är helt orimligt. Enligt boken Gömda är det när Mia träffar en ny man som mannen med de svarta ögonen blir riktigt elak. Slår och hotar både Mia och dottern Emma. Ungefär samtidigt som detta enligt boken inträffar tas den här filmen som Osama Awad skickade till sin mamma i Libanon.
Enligt Gömda sitter hans kompisar helt öppet med k-pistar i en bil utanför radhuset här på Höjdgatan. Huset som slår sönder så många gånger att socialen enligt boken till slut installerar galler för fönstren. Jag vart ju skitförbannad, för det var ju jättemycket som var lögn. Alltså rena påhitt och historier. Och ja, det fanns inte mycket som var sant i boken. Lena Larsén kallas i Gömda för Helena. Hon skrev ett brev till Liza Marklund och efter 1,5 år svarade förlaget. Många runt om i Sverige har känt igen sig, men det handlar inte om Oxelösund, stod det. I början blev man ju arg och förbannad, men det där har jag släppt. Och jag känner liksom ingenting idag, mer än att barnen förtjänar sanningen. Alla barnen, alla 3 barnen förtjänar sanningen. Och sen hur vuxna människor kan behandla sina egna eller andras barn på det här sättet, det kan man ju inte förstå. Men... Mikael är Mias äldste son. Han finns inte med i Gömda men dyker upp i senare böcker. När Mikael var 6 år flydde Mia med hans båda syskon. Sen dess har han vuxit upp som enda barn till pappa Levi och reservmamma Marie Hjortsberg. Mia förklarade själv varför hon gjorde så när hon satt i TV4s morgonsoffa i augusti. Det var så här att antingen skulle hela familjen dö eller annars så skulle vi överleva allihopa och då var jag tvungen att lämna han till hans fader. Det var ett jättesvårt beslut, men jag önskar inte honom den här resan som jag och Robin och Emma har gjort. Han har haft en god, trygg uppväxt här i Sverige. Ja, han har ju varit mycket ledsen och mycket sårad. Det har varit jättejobbigt för honom många gånger. Mikael berättar i Monica Antonssons bok men vill inte stå framför kameran nu. Det var inte Mia och Mikaels 2 småsyskon som var hotade när familjen flydde från Oxelösund. Det bekräftar familjens socialsekreterare i en av Monica Antonssons inspelade intervjuer. Det eventuella hotet var riktat mot Mias nye man. Han hade med sin bil kört över hennes förre pojkvän Osama Awad och dömdes för det till 1 års fängelse. När han släpptes från fängelset flydde familjen från Oxelösund, först genom Sverige och sen till Chile. Men mannen som i boken är en ljuslockig norrlänning vid namn Anders heter Louis och kommer från just Chile. 18 år säger du, alltså det är en enorm tidsrymd och ingenting har egentligen förändrats när det gäller hotbilden. Är det så? Nej, ingenting har förändrats. Vi lever fortfarande under hot, tyvärr. Hur lever han idag? Har han lever en i mitt... annan familj? Eller? Han har en annan familj, men hon lever också undangömd. Alltså, andra fru. Även hans andra fru? Ja. Har ni någon kontakt? Nej. Har han fler barn? Han har fler barn som lever undangömd, som han då inte får träffa. Så här lät det i TV4s morgonsoffa i augusti i år när Mia pratade om sin nya bok. Men mannen med de svarta ögonen bor med sin hustru och 3 pojkar i en välordnad lägenhet i Nyköping. Kravet Monica Antonsson ställde för att skriva sin bok var att Osama Awad skulle visa hela sitt belastningsregister. Han har för 21 år sedan dömts till 1 månads fängelse för att ha misshandlat Mia vid 3 olika tillfällen. Han har också en mängd smådomar om olovlig körning och bedrägeri från den tiden. Men finns än länge inte i Nyköpings tingsrättsregister. Och samma han kan skriva några böcker på henne. Att hon ljuger, det är inte sant. Det att hon tog hans dotter och hon försvann och för länge sedan, 20 år ungefär, 22 år ungefär. Det är inte bra hon... Prata fulla ordet att vi är också arab och vi är muslimen. Hon sa att Osama han våldat, att döda. Det är inte sant. Vad tycker du att, vad ska man göra åt det? Ska det leda upp till för påföljd eller vad tycker du? Ja, jag vet inte. Har man begått bedrägeri så får väl man hantera det. Men jag tycker att det är en stor skam. Jag tycker barnen ska få reda på det i alla fall. Någon måste ju ta ansvar för att alla barn får upprättelse. Alla barn har ju rätt till sin historia. Och alla barn har rätt till sina föräldrar. Jag vill att hon ska veta att jag finns. Det enda jag vill. Att jag finns här.
att jag är hennes riktiga pappa.